Sådär, jag ska beräkna det här och svara exakt. Och här ska man inte frestas av att byta ut X med 2,7 direkt. Utan försök att göra några förenklingar. Så jag har här då en kvot som ser ut på det här sättet. X plus 8 inom parentes upphöjt till 6 minus X plus 8 upphöjt till 5. Delat med x plus 8 upphöjt till 5 lika med... Här har jag två stycken termer som innehåller massa upprepade multiplikationer. Här har jag x plus 8 multiplicerat med sig själv 6 gånger. Och här har jag x plus 8 inom parentes multiplicerat med sig själv 5 gånger. Så det jag gör här är att jag bryter ut x plus 8 upphöjt till 5. Och Kvar här då så har jag x plus 8 och minus. Här har jag bara kvar en etta. Och jag kan se om det här stämmer. Tar jag här då, vi kan göra, låta parentesen stå kvar här. Har jag x plus 8 inom parentes upphöjt till 5 och så multiplicerar jag in det här. Så får jag ju x plus 8 upphöjt till 6. Och här så får jag ju x plus 8 upphöjt till 5 när jag multiplicerar in. Så det här verkar stämma. Och här så har jag x plus 8 upphöjt till 5. Och då ser jag det att den här faktorn och den där faktorn går att förenkla bort. Så kvar här så har jag den här parentesen och så sen x plus 8 och parentesen kan jag ta bort. x plus 8 sen minus 1. Så det här blir alltså x plus 7. Så allt det här kan jag förenkla ner till x plus 7. Och då är det ju väldigt enkelt att sätta in den här 2,7. Så det jag får då är 2,7 plus 7. Och det här blir då 9,7. Så svar 9,7.